Ja. Hoppa in då. Kör vi då. Pappa, släpp ratten! Nu kommer ju alla härifrån. Ja!
Kolla, vi åker framåt. Jag är för fan, jag dör lite vidare. Jag kostar 3000 kronor. Landen. Nu lyser skylten, ser du det? Ja. Nu lyser det där. Okej, vad är det då? Nu ska vi köra land. Varför det? Det är vår tur att köra landen. Men det var ju lite! Ja. Oj, vad många nummer som har stått in. Utom. Ja! Nu kommer vi in på vatten. Vi måste svänga mot ett skål. Ja, vad ska du göra? Stig lite grann, snälla! Alla nummer är det rätt så bra. Utom nummer 6, nummer 3, Come on, guys.